Tjenare på er! Välkomna tillbaks till BSB Homebrew. Nu ska vi ta oss en bärs. Vi tar en nejpa. Den här kegraten funkar fantastiskt bra. Jag är supernöjd. Sådär. Här har vi min lilla nejpa som jag bryggde på malt som jag hade till övers. Anledningen till att vi gör en film idag, det är det att idag har jag varit ner i och besökt Brewgoat vid Roslagstoppet och hämtat lite paket som ligger här på bordet alldeles bakom mig. Men vi tänkte att vi tar och kika på en liten film först och sen går vi tillbaks till paketöppningen. Ja, då är vi på väg till Roslagstoppet, Brewgoat. Jag ska hämta lite grejer till bryggverket. Vi är med honom. Snart vänder ju, kameran vänder sig mot mig. Det var lite lustigt. Vi är just nu i Säter. Där ser det ut. Här, Säter. Så vi hörs och ses. Då är vi här. Hälsa på oss Micke på Brewgoat. Och vi lastar bilen med jävla massa grejer. Vi går väl in och kika lite här först. Där står han. Hej Micke. Tjena Micke. Långväga gäster. Absolut. Fantastiskt. Få komma hit och kolla läget. Här finns det det mesta, höll jag på att säga, till Brewtools och ja, diverse andra grejer också såklart. Sådär. Det är inte så mycket filmer men egentligen, men det är bara kul att dokumentera att man har det här. Vi gör en sån här covid-hälsning. Ja, men då har vi i alla fall filmat lite grann. Så får vi se. Tack för besöket. Ja, tack och tack. Här är vi. Hej Fia. Ja. Frun dyker ur bild, hon vill inte vara med. Vi hörs och ses. Hej då. Ja. Så där. Då fick ni se lite grann hur det såg ut där på Brewgoat. Fantastiskt trevligt. Micke var supergästvänlig. Vi drack lite kaffe och snackade ganska mycket. Vi lastade in bilen fullt med grejer och ja, nu står vi här. Ni såg inte vad som var i bilen. Jag tänkte, det är roligare för er att se det tillsammans med mig. Men först har vi en liten slurk på ölen här. Den här varit sjukt bra. Tänk att man kan göra en så pass bra öl på bara lite malt som man har ligger och som man tror är på väg att bli gammalt och så trycker man i lite mer humle bara så blir det fantastiskt. Men, då kör vi! Vi visar lite vad vi har köpt. Ta först den här då. En så kallad kondenser. Det är så att när man brygger med Brewtools B80 och man har en vanlig köksfläkt som jag har haft så blir det oerhört mycket ånga inne här. Det är så att det bara rinner på väggarna. Och det där vill man ju liksom få slut på. Så dels så har jag ju sett flertalet YouTube-kreatörer
ja, kört med sån här steam kondenser då. Så jag var hem till Thomas på Hopper Garage och han övertygade mig att köpa en sån. Så då slog vi till. Så vi river upp det här paketet så får ni se vad det är för någonting som finns i. Så ska jag bara säga, för den som är lite uppmärksam så ser ni att det är betydligt bättre ljus här inne nu. Jag har faktiskt satt upp lite nya lampor här inne i bryggeriet. Så nu blir det mer behagligt. Förut hade jag en central lampa mitt i taket där som, ja, den gjorde sitt jobb. Men nu var det liksom lite mer mysigt. Så nu har jag tre stycken belysningar runt om här. Och sen har jag en så kallad studielampa som lyser på mig här nu då. Men vi kollar vad det är. Vi kan ta de här grejerna först. Jag behövde komplettera det som jag hade då. Jag har köpt några extra 34 mm tri-clamps. Köpte även en till trestegsventil. Så nu har jag tre stycken sådana. Lite packningar. Och en till, ja, vad ska man säga, sån här slangventil då, som man kopplar på ventilen så här. Så det behövde jag köpa. Så det kan vi lägga undan så länge. Så. Den där tänker jag visa. Som, jag har en grej till som ligger på bordet, men det visar jag om en liten stund. Men vi börjar med den här kartongen. Jag trodde ju att den här kartongen skulle vara mycket, mycket större. Men här är det kompakt. Det är så kallad, ja, den här steamkondensen då. Det är som flera olika delar som man sätter ihop. Vi är på och kikar. Här har vi ett gäng packningar. Jag slänger skräpet på backen så länge. Här har vi en, oj, det var en rejäl historia. Ja, det står 63,5, sen vad det är för någonting, det vet jag inte riktigt. Sen har vi lite mer tri-clamps. En, två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Oj, oj, oj. Diverse rördelar. Ja, det är en massa rördelar här som man ska bygga ihop då. Så att jag låter det vara lite grann så kan jag sätta ihop den här sen så. Vi ser hur den vart och ser ut. Så där, vi kan lägga i allting. Ta det som jag plockar ut nu då. Så lägger vi den på golvet här. Då tar vi den här lite större kartongen då. Det är väl den här som är den viktiga delen just för det här ändamålet. Den här kan man faktiskt använda om man kopplar en slang till sitt befintliga, om man har en sån här kanalfläkt. Det är så här att jag har köpt en så kallad steam hat. Den här steam hatten gör att man i princip eliminerar all ånga. Så det är som ett extra lock. Man sätter uppe på bryggverket. Så jag tänker sätta ihop det här och så får ni se hur det ser ut när det är klart. Det är lite packningar som man sätter runt här. Och när man ska typ hälla i humle och sånt så då lyfter man på den här humlelocket här. Så att jag sätter ihop den här och så får vi se hur det ser ut. Ja, men så där, då har vi vänt på kameran och jag har tagit fram
locket här. Här på kanten så har så satte man på en som en gummilist. Så det var bara att trä på den då. Så ser det ut med det. Så spänner man fast locket under kok. Sen är det bara att börja bygga. Sätter man på den här läppackningen då. Och sen på med den enorma locket. Och så tar man den här som jag glömde visa. Nämligen den här lilla stora, höll jag på att säga. Den här stora tri-clampen. Det är den som ska... hålla i hela grejen här. Men ni förstår principen. Så jag tänker jag bygger ihop det här så får vi se när allting är ihopsatt. Ja. Så där ser det ut när det är ihopmonterat. Nu gäller det bara för mig att förstå allting hur det här funkar. Men som jag har förstått i alla fall så ska... när man har det här på... så i och med att det ångar så kommer ångan upp här och så kyler man med vatten uppifrån toppen och den ångan då den kommer ner i en slang som hänger som man fäster på här under så går det ner till mitt befintliga avlopp. Men så ser det ut i alla fall. Så det här blir någonting nytt och lära sig helt enkelt. Ja. Det var det. Det var ju lite pyssel att få ihop det där, men som sagt var som jag sa tidigare att det är en hel del att lära sig hur det här funkar. Jag tror att det blir kanonbra när det blir klart. För att få bort ångan ifrån en bryggning är ju helt makalöst bra om man kan få till det. Så nu har jag alla förutsättningar. Men som sagt, som ni såg så var jag ju nere och hälsade på där vid Brewgoat och det var ju jättetrevligt att träffa Micke på Brewgoat. Det var superbra service. Vi satt där och snackade och tjatade hur länge som helst kändes det som. Timmen, de två timmarna tror jag vi var där, gick jävligt fort. Så att, det är bara för mig att säga skål och så får jag sätta mig ner och lära lite grann hur det här funkar. Så... ha en bra kväll och så får vi höras i nästa klipp. Ha det gött! Hej då!